Vi ska lyssna på börsnoteringar! Ja, vad kul! Så kom mot alla. Andra världskriget har just utbrutit. Ja, det kunde man begripa att det inte skulle bli något av med utflykten. Sjöna hopp! I egenskap av reservofficer så måste jag ut och försvara mitt lilla fädernesland. Musik, Svensson! Här finns mandom, här finns god och här finns skorskeven. Vi vet nog hur krig går till, fast det var länge sen. Låt dem komma ifrån Ryssland, låt dem komma ifrån Schweiz. Och så ska vi gå tur med det. Urvägen moskoviter och stiger dit i tur. Ni vet vem man ska väja när klickan säger till. Det står ju i den svenska vägtrafikförordningen, och ryssen har väl någon respekt för den. Urvägen moskoviter slår genast till reträtt och ställer ner på sidorna till vila förkörsrätt. Det står ju i den svenska vägtrafikförordningen, och ryssen har väl någon respekt för den. Och den har väl ryssen någon respekt för. Kriget har nu nått våra gränser, och vi hann tyvärr inte gifta oss. Mina skor är för stora. Men vi möts igen. Min rock är för lång. Lyktorna återtändas. Mina byxor är för smala. Och min mössa är för trång. Men det gör detsamma, för du är min soldat. Någonstans inom oss är vi alltid tillsammans.